Idag ska jag springa tills jag hittar Sean Banan. Häng på! Ja, välkommen till serien där jag springer och letar efter det du önskar, saker eller personer. Jag bor ju i Jönköping och jag är inte i Jönköping just nu, utan just nu är jag i Stockholm. Och det är här jag ska springa och hitta honom. Han bor ju här, så att, kan det inte vara helt omöjligt om han inte är ute på typ någon trail eller något. Jag har en kompis som tränar ganska mycket och han har sagt att han har sett Sean Banan på gymmet en gång. Så jag tänker att jag ska kolla med honom om han har lite mer ledtrådar. Det finns verkligen många gym i Stockholm, så jag måste få någon mer ledtråd på vart jag ska leta. Jag har ju faktiskt bott i Stockholm i typ hela mitt liv, men nu bor jag ju i skogen i Jönköping. Och jag tycker faktiskt att det är mycket härligare att bo i skogen än att bo i storstan. Jag bodde liksom mitt inne i stan i väldigt många år och jag gillade det då, men nu gillar jag skogen mycket mer. Vad gillar du bäst, skogen eller stan, om du måste välja? Berätta i kommentarerna och berätta gärna vilken stad du bor i också. Okej, nu ska vi se om vi kan få någon ledtråd. Låst. Va? Jaha. Eller funkar det? Så eller? Jaha, är det öppet nu? Ja, nu är det öppet. Nu ska vi se om det är någon här. Ja. Hej! Ja. Tjena. Hur är läget? Det är bra, bra. Det är bra. Alltså, du har ju sagt att du har sett Sean Banan på gymmet. Absolut, spåris. På spåris? Ja. Ja, men då får jag leta där då. Han är stark som fan, den killen. Ja. Ja. Coolt. Mm. Jag hoppas han, jag håller tummarna att han är där. För han brukar vara där på dagarna, eller hur? Han hänger där ganska ofta, så det är nog ingen... Det är nog en stor chans. Okej, då springer jag vidare. Ja. Hej då. Ja, ja. Så. Jaha, hitåt. Okej, springa vidare mot spårvagnshallarna. Det är spåris alltså. Där har jag tränat så sjukt mycket. När jag bodde i Stockholm så tränade jag väldigt ofta på det gymmet. Ja, så det var ju bara att springa snabbaste vägen dit. Jag börjar närma mig gymmet. Vi får se om han är där och om han tränar. Då kanske han blir ganska sur om jag avbryter honom. Vissa personer blir inte glada om man stör i träningen. Men vi får se. Jag frågade lite snällt och så blev jag insläppt. Ja, nu är det bara att sätta igång och leta. Jag vet inte vad han tränar för någonting. Eller han kanske är på någon klass. Han kanske går på någon dansklass. Ja, jag har ingen aning. Men vi kollar runt lite. Det var väldigt lugnt på gymmet. Det är inte konstigt som det är sommar. Är det han? Är det han där borta? Kanske, eller? Jag vet att han brukar ha keps på sig. Alltså jag vågar inte störa när han är mitt i ett sätt. Nej, han får köra på innan vi stör alltså. Jag vågar inte fråga. Oops. Du, förlåt. Jag heter Fanny, jag har en serie på TikTok och jag har fått kommentar om att leta efter dig. Aha. Och nu står jag och filmar dig, förlåt. Är det här TV-program eller YouTube? Ja, och TikTok. TikTok? Ja, är det okej att du är med? Ja, det är lugnt. Fan. Det är lugnt. Vi kör bara någon på allt. Ja, men hej, kul. Hej, Fanny. Fanny, trevligt träffas. Du håller på att träna för fullt. Ja, och ja. Du smygfilmade min rumpa bakifrån. Nej. Jag vill inte störa mitt i sättet. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Tjejer ja. Får alltid filma killar på gym. Det är lugnt. Ja, killar inte får så inte poppigt. Filma tjejer. Nej. Med såna regler. Ja. Vad är din favoritträning som du brukar träna? Men vadå, så du åker runt och så här letar upp folk som... Ja, men folk skriver i kommentarerna vad de vill att jag ska leta efter. Okej. Okay. Först letade jag efter typ så här en bondgård. Vad sa du att det hette? Fanny. Fanny, förlåt, en ordentlig hej. Hej Fanny, Sean, tre träffas. Okej, okay, ja, så du har en YouTube-kanal och... Ja, och TikTok och så här. Och först letade jag efter typ saker. Ja. Och sen så blev det så här att folk ville att jag skulle leta efter personer. Ja. Så då letade jag efter olika personer, de som liksom är i kommentarerna. Och då har det varit väldigt mycket kommentarer med dig hela tiden. Och hur fan visste du att jag var här idag? Ja, men jag har en kompis som tränar mycket. Ah. Och han tränar på väldigt mycket olika sätt. Och han sa att han har sett dig liksom träna på spåris. Och här, så... alltså jag har ju hängt här så många timmar. Det här var mitt favoritgym. Du valde av en slump bara att komma hit och dansa och så råkade jag. Och så du tränar själv och sånt? Ja. Du, vad tränar du mest? Ja, men mest är löpning. Och du springer? Ja, springer och simmar. Det gör bara när polisen kommer. Men vad gillar du mest att träna? Vad gillar du mest att träna? Du, jag är dansare i grund och botten. Och jag börjar märka nu med åren, fan, att
alla muttrar och sånt inte sitter vart de ska. Ja. Och då måste jag jobba hårdare för att orka med turnén. Ja. Så jag borde träna mer cardio och springa som dig. Ja. Men jag vill vara snygg. Så då blir det en styrka. Ja, det blir styrka jag blir så mycket snyggare tyvärr. Så jag tränar för att må bra och orka med turnén. Ja. Och så en av mina favoritgrejer, hot yoga som jag kör. Det är någonting jag saknar i Jönköping. Alltså jag älskar det. Ja, alltså det är återhämtningen är typ 10 gånger snabbare från gympassen. Ja. Så om du har värsta träningsverken och så kör ett hårt yogapass. Ja. Bam, du är igång för att köra igen. Alltså det är ju någonting som jag saknar. Fan vad kul att se dig. Ja. Har du någonting som du vill att jag ska leta efter? Något jag vill att du letar efter? Ja, men hitta någon form av lungskön hot yoga person som du kan besöka. De kanske är ute och gör någon yoga någonstans ute. Du kanske kan hoppa in i en yoga, hot yogasal. Men hitta någon yogatyp. Jag känner hon Fonadera. Ja. Hennes pass älskar jag. Det är mina favoritpass. Det är henne jag kör hot yoga med. Ja. Leta upp henne, hon brukar också vara här. Okej. Okay. Men då ska jag fortsätta. Tagga mig, ja. Det ska jag. Får jag träna vidare? Hej då! Dagens uppdrag klart. Tack för att just du kollar på den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera. Hej då!